prövar vi, skitsamma egentligen. Och då är putten ingen effektiv. Men det är väl skitsamma egentligen. Jag går och ses, ja. Jag vänta, följ med här. Efter mig. Jag med oss. Ja, ni får stå här vi. Ja. Atrax var med på att springa ut. Stanna här. Var med på att springa ut och pulla. Ja. Fan, de gömmer sig extremt när det går inte. Nej, nej men chilla, kom hit istället så engagerar vi. Vi går ut och visar oss i mitten tycker jag. Så har vi mycket plats. Kom då. Jag ska försöka att se sig ändå. Gör det. Vi är inte combat än så. Om jag tar på all på lipa in på kass. Ja. Jag har han targetad. Just det. Jag vägrar. Nej, det kommer. Vänta. Jag kan putta, jag kan putta tanken. Han är nej, långt bort. Okej, okay, på DPS. På heal med det. Ja, men när de breakade så kan vi stumma ordentligt. Okej. Okay. Jag är på Guardian DPS. Ja, skitsamma. Akta. Vi är låga. Jag ska komma OEC så här nu. Oje. Han bröt. Font. Är på bröt. Vi sa bröt. Det var en 8 sekunder kvar. Ah, jag har bortputtat. Akta dig. Det är lugnt. Sista tanken. Ah, fan. Jag tror det är sånt. Jag är bara här. Jag är nerputtad, men kom upp här. Får den bara. Ah, akta nu, akta för smash, akta smash. Artax, gå på Juven. Japp. AOE taunt nu. Jag ses igen där. Jag är lyft. Jag tror jag puttar bort tanken nu. Ah. Okej. Okay. Byter tanken. Eivald. Jag kommer ses i de här. Ja, gör det. Tank. Gå på tank. Jag kommer ses i healen. Fan, han sprang iväg. Crap. Ses jag. Vi har våran granat kvar va? Nej. Oh, vi är tomt. Helt mig. Eivald. Jo, vi har någon granat. Har någon gratt granat. Akta nu, Eivald. Nej. Jag har granat också. Köp på tanken, köp på tanken. Tank. Vafan. Putta healer, Julia. Fortsätt på tanken. På tanken. Tanken är död. Tanken är död. Och push. Jag vill se så jag DPS. Jag också. Jag vänder. Han stannar. Tank. Yes! Ja, ganska smart. Ja, oh, de var lite halvlökig. De får ju jävligt bra skada på oss, men det är lugnt. Brasig alltså. Brasig. Jag öser på tanken, alltså healen, han går ner. Tanken på den skadan du får ut CS. Jag släng lite taunt så lite CS på DPS när det behövs. Och taunt kan inte CS göra men... Rakt på då. Var lite aggressiva nu. Det är bra att du säger när du ser sig. Jag kan bara mitt i scen. Okej. Jättebra. Jo, de är rädda för dig. Kulla tanken.
reflekt på en gång. Akta kass. Ja. Oh wait, taunt. Vad bra. Ej, vad fan du kan. Få en push på healen. Oh, jag låg. Jag fixar det. Nej, flytta dig fram. Flytta på er. Oh wait, sen. Jag flyttar den nu. Du har den igen. Nej. Vad? Det jävla paraplyet här ställer till det på mig nu. Ja, zooma in det. Ja, zoomar in. Ah, jag satt. Har du garden? Jag såg den. Ja. Ja, bra. Jag är ju mitt tåntan nu. Jaha, förlåt. Tanken låg. Jag hör det nu. Yes, jag healar. Dubbelsiffra. Jag har fan inte markat dem. Markar vi inte dem? Jo, jo, jo. Vi markar allihopa. Det är man ser fan, inte. Fan, jag ser inte dem. Du där. Jaha. Jag tar dem. Lite lifetrax. Men åh, oh, herregud. Ljusobel. Ljusobel. Tanken är CC. Tanken. Ja, det fick de. Bra. Tanken död. Tanken död. Hej. Det var under.